som det har gjort här idag kanske. Landgren med skottläge, skjuter via J Södra spelare fram till straff. Handen. Ja, det är, jag tycker det så som Fenrich faktiskt lyfter upp armarna lite väl onödigt och onaturligt. Jonas Eriksson ser detta. Du ser här. Där springer han, det är inget konstigt, men... Ja, precis. Bra upptäckt av Jonas Eriksson. Ja. Inget att snacka om. Och då ett gyllene läge för Helsingborg att gå upp i 2-0-ledning. Och då blir det svårt för J Södra att hämta sig i den här matchen med 10 man. Det är Mikael Dahlberg som ska göra det. För sitt fjärde mål för säsongen mot Damir Mejic. HIF på väg mot kval om Dahlberg gör mål, men han missar! Därför Mejic går åt rätt håll och räddar den där bollen. Det var en uselt slagen straff av Mikael Dahlberg. Den var lös och den var nästan mitt i mål och den var på målvakten. Det var en genomusel straff och... Alltså han måste ha trott att han lurade bort honom fullständigt och skulle lägga den i andra. Det är en av de svagare straffarna.